Tía. Fem, fyra, tre, två, ett. Kör! Vänster 6, 60. Höger 3, extra lång. Höger 3, extra lång. 40. Höger 3, extra lång. 40. Vänster 5, lång. Vänster 5, lång. 40. Till vänster 4. Vänster 4. Höger 3, minus. Höger 3, minus. 100. 100. Nej, stå på för fan. För vänster 3 plus lång. Vänster 3 plus lång. Till höger 3 över krön. Vänster 3 plus lång. Till en höger 3 över krön. Höger 3 över krön. Till en vänster 5. 100 kinks. Till en höger 4 minus. Höger 4 minus. Till höger 3. Till vänster 5 över krön. Höger 5. Vänster 4. Höger 4 minus. Höger 4 minus. Till vänster 4 plus. Höger 4, vänster 5, vänster 5 och vänster 3. Vänta nu. Höger 4. Ja, vänster 5. Vänster 3 plus, vänster 3 plus. Det är höger 4, höger 4. Höger 4 lång, sten inne, sten inne. Det är vänster 5 till mål, vänster 5. Mål, broms. Och det där kan vi öka på.